Ja, välkomna till det här Zoom-mötet. Och genom en schemakrock så har vi både kursen operativsystem och databasteknikkursen samtidigt. Men det går säkert bra. Så det går att ställa frågor om bägge de kurserna. Antingen i chatten eller om man vill prata i mikrofonen. Jag har en fråga angående lab 3 i operativsystem. Ja. Lab 3 operativsystem, ja. Det är då väl att det här med översättningen, translation from virtual to physical. Japp, japp. Det är så att vi har mer än physical. Så hur ska jag tänka? Alltså, vi har 10 bitar virtual adress, alltså page numbers, de 10 första då. Ja, i de virtuella adresserna, ja, det stämmer. Så det betyder att vi har 1024 page numbers i page-tabellen. Låt mig bara kolla här så att jag har de virtuella adresserna är 6. Nej, de är 20 bitar, just det. Och då är det alltså 10 bitar page number och man har 1024 möjliga virtuella sidor. Ja, det är riktigt. Okej, okay, så vi har physical memory som har frame bits på 6. Ja, det är riktigt. Så eftersom vi har mer bitar för page number, så kan jag då allokera eller ja, alltså många page numbers till en frame. Många page numbers till en. För att vi har mer page number än frames. Så, ja. Så kan jag säga typ att vi har 64 frames, så kan jag säga typ de 16 första page numbers är till frame 0 då. Det går ju att göra så, men det man normalt gör är ju att man letar, eller det man gör är att man letar rätt på en ledig frame och så hamnar den där, så att att ha en fix mappning att alla de CIOs, alla de här pagerna ska alltid vara i den här framen. Det funkar inte så bra, för att säga att det är alla de sidorna som man råkar använda just nu, då skulle de hamna på samma ställe i fysiskt minne och man skulle behöva skyffla ut och in från sekundärminne. Och det skulle inte funka så bra. Så att det man gör och som vi ska göra den här uppgiften, det är en annan mappning. Och det enklaste är ju att man bara tar den första lediga framen. Att när jag har ett page number, när jag har en page, oavsett number då, och ska lägga den någonstans i det fysiska minnet, för den är inte där än, då kan man ta bara den första lediga. Och på riktigt så skulle man ju också, om det finns en extra uppgift sen då, så kan det ju hända att det fysiska minnet blir fullt. Och då måste man kasta ut pages. Då finns det så här page replacement algoritmer att byta ut sidor. Men det kommer man inte att behöva i den här då, utan i de här testfallen så är det så enkelt gjort i de här datafilerna som finns med virtuella adresser. Så är det så enkelt gjort att det fysiska minnet blir aldrig fullt. Okay. Så man behöver aldrig kasta ut några pages. Så jag ska läsa in physical addresses i page-tabell och sen använda page number offset för att ta ut vilken fysisk adress det är. Alltså i page-tabellen så ligger ju för varje page-adress då på en plats i page-tabellen så ligger ett frame-nummer, ett fysiskt frame-nummer. Och så går man då via page-tabellen för att översätta page-nummer till frame-nummer. Ja, det är riktigt. Okej. Vi får väl testa den. Jo då, funkar inte så märker man det. Okej, okay. Tack för det. Ja.
Ja, det är lite dåligt med frågor här, så att om det inte kommer inom några minuter någon fråga så kommer jag att avsluta mötet för idag.